Anna Lind Levin, matkommunikatör. Hej Anna, du har varit här nu i 2 dagar på Gastronomiskt Forum. Har du haft 2 bra dagar? Otroligt intressant och så bra samtal. Det är verkligen samtal från morgon till kväll. Vad roligt. Du hade tog själv ett initiativ till ett ämne som är egentligen, tycker jag, nästan lite bortglömt. Det finns där på agendan, men vi talar inte om det. Det är att få fler kvinnor i mat-Sverige som jobbar med mat på olika sätt. Ja. Kan du berätta lite grann? Precis. Jo, men främst tänker man ju på kockar då, där det är så enormt olika fördelning mellan män och kvinnor, men sen krögare och sen rent allmänt liksom att lyfta fram kvinnorna som har påverkat maten i Sverige. Det känns som en angelägen nygammal fråga faktiskt, för att det är ju egentligen någonting som man har jobbat med länge, men det känns som det har varit en viss backlash nu faktiskt. Så. Och det var ganska många andra som tyckte det också. Det var väldigt kul att diskutera. Hur såg samtalet ut? Hur böljade det? Var det någon brännande fråga? Var det någonting där det fanns någon friktion i, eller var ni alla rörande överens om att vi har ett problem? Ja, alltså det som har lyfts innan de här samtalen, det är ju det som har varit i media nu, att den här enormt olika, alltså ensartade juryfördelningen i Mästerkocken och Dessertmästaren, det blev ju en debatt där som också väckte mig och inspirerade mig till att starta en blogg som jag kallar Mrs. Food, där jag ska skriva om bara om kvinnor i mat-Sverige under ett år. Jag liksom utmanar mig själv och ser ju att man har ju massor med föreställningar om att vara en expert i det, till exempel. Det är nästan alltid en man. Hur kan jag och hur beskriver man de kvinnor som finns? Ofta lite speciellt, och man kan jobba med det själv som mediamänniska då. Det är ju en av de viktiga frågorna. Sen är det ju på utbildningarna, vi har 2 män med, eller vi hade flera män med, och det var extra kul, för det här är ju verkligen inte en fråga för kvinnor, det här är en fråga för människor. Så det var så bra att det var män med som ville engagera sig direkt i gruppen. 2 av dem kom från skolorna, och där är det ju förstås en jätteviktig uppgift, tyckte de, att verkligen jobba med tjejernas självförtroende som ofta är lite sämre initialt. Att de behöver mer stöd, men de är ofta duktigare rent faktiskt. Att stärka självförtroendet från skolan, är det en del av lösningen för att öka andelen kvinnor i kockyrken till exempel? Ja, det är det absolut, tror jag. Och där är ju inte jag själv specialist, utan där måste jag ju intervjua och fråga de som är det. Men det är ofta lättare att påverka de som är unga än att göra om de som är gamla. Och det finns ju en massa fasta strukturer, framförallt då i kockbranschen får man ju ändå säga idag, som håller saker på plats. Och det gynnar ju inte någon, för egentligen så här, anledningen till att den här frågan är viktig är ju att maten är så viktig. Det är ju därför du har startat det här. Att maten är en viktig fråga för alla människor. Om bara halva mänskligheten blir tydlig och engagerad, då blir det ju inte för alla människor. Och då går det ju saker förlorat på vägen. Jag tänker att du säger några gånger om det här är viktigt. Jag tänkte när jag satte själv ihop juryn till Matverk. Då var det för mig viktigt att det skulle vara en jämlik jury. För jag vägrar acceptera att det inte finns kvinnliga kompetenta inom det här området. Och det var ju jättelätt när jag väl bestämt mig för att det är viktigt. Då fick jag lite otroligt, det var ju inte svårare än att hitta bra män att hitta bra kvinnor. Men det var för att jag bestämt mig. Och det är precis det som behövs. Att man bestämmer sig och inte ger sig. Och sen kanske också är villig att utvärdera sin bild av vad det är man ska ha. För att om vi alltid har den här manliga, om man tittar på Mästerkockens jury och så står de så här, 3 män bredvid varandra. Det kanske är svårt att hitta 3 kvinnor som har det uttrycket. De kanske har ett annat uttryck, och det kanske behövs. Det är ju det. Så. Och det är väl så att det är ju så, olika erfarenheter tillför olika saker och skapar en bättre helhet. Men hur länge ska vi hålla på egentligen tala om det utan att förstå det? Vi pratar ju det om, egentligen om samma fråga när det är integration delvis. Att det finns så mycket. Nej, men ojämlikhet finns ju på många plan. Ibland hänger det ihop, ibland är det klass, ibland är det kön, ibland är det var man kommer ifrån. Men absolut så. Men nu har jag bestämt mig för att fokusera. Ibland är ju fokus bra, så nu fokuserar jag på det här. Och det blir ju väldigt ojämlikt att bara beskriva kvinnor. Men ibland kanske det behövs en liten gnutta ojämlikhet för att man ska på sikt nå fram till någonting nytt. Bara rucka lite på det som finns. Så. Tack Anna för att du förde upp en viktig fråga på Gastronomiskt Forum, och vi kommer följa dig.